Tjena, Jon här och jag är tillbaka på ISBN och den kommer ni liten GTA-serie faktiskt. Och den här serien är en helt ny gubbe då helt enkelt som jag ska bara köra first person i. Och jag har kört nästan bara third person sen GTA kom ut på PS4. Och nästan bara first, eller vad säger jag, bara third person på, sen det kom ut på PS4 och på PC också. Så nu tänkte jag köra en hel serie där jag bara kör first person, men ni behöver inte oroa er för jag kommer köra third person i alla andra videos om inte det är låst till first person då. Så jag kommer alltid köra first person i den här serien helt enkelt och så ska jag börja om från noll. Så en helt ny gubbe och jag ska såklart göra om den här gubben för att den var väldigt ful. Eller gumman, vad man nu ska säga, det låter lite konstigt men ja, det är trots allt så det heter helt enkelt. Det är ju motsatsen till gubbe helt enkelt. Men nu ska vi göra om den här gubben. Jag vet inte riktigt om jag kommer spola upp det här eller inte, men jag tror inte det faktiskt. Och den här, förresten, den här serien kommer vara helt oredigerad, alltså inga klippningar. Så liksom ni som vill se mer rått footage kommer helt enkelt få se det. Och det man alltid ska börja med är, när man gör det här, är att, okej, jag ska sätta på ett, okej, fast det är inte ens det jag skulle ändra så. Skin aging ska man ha, non skin blemishes none, okej. Jag hade den. Så nu ska jag göra resemblance. Man ska ha lite på mamman typ så att man inte har så här, ser så typ gammal ut. Skin tone vet inte om jag så. Ja, så måste jag ändra de här också. Så typ den här och sen ha skin grej. Fast jag vill inte ha den mamman utan jag kör denna mamman typ. Och så det här ser typ bra ut. Vänta. Left, alltså. Det här ser typ normalt ut, skulle jag säga. Och jag kommer ändra lite såklart. Men jag ska bara kolla igenom alla. Den här ser normal ut också. Den här tror jag tar. För den här ser mer normal ut. Så i alla fall, så kör vi så här. Så lägger vi in lite mer på pappan kanske. Och så får man säga jättemycket hakar, det vill inte jag. Typ så här, nu ser man typ. Alltså, det ser inte ut som en tjej, men okay, så typ. Eller vänta. Där ser ni skillnaden. Fast man vill typ se så här ut. Det här är ju mer, det här är typ mer nice. Jag kör så. Så går vi tillbaka. Där features brow. Det ändras ju ingenting på brow eller? Aha, så okej. Vi kör så långt in. Ögon. Jag tror det är, ja men det är på framsidan. Så här kör vi. Vi kör så att den ser lite så här bäras ut. Nose. Alltså det man kan ändra så här också, ja, just det. Så om vi ändrar så att den sitter. Okej. Nose profile, det är här man ändrar så att hur näsan ser ut. Så ska jag så och så där. Vänta. Eller är det så näsa ser ut? Jag vet typ inte hur man ska göra den för att den ska se normal ut. Är det värt att göra den jätte... Nej, jag vill göra den här gubben så här seriös så att den ser liksom nice ut i alla fall. Eller helt okej ut. Den behöver inte se nice ut precis. Så. Det är jävligt svårt att komma på hur jag ska ha det. Jag tror det här blir bra, men näsan ser typ konstigt ut. Small nose, hur ser det här ut då? Nej, vi kör inte large, vi kör medium. Nose tip, ja det här kan man ändra så att den sitter lite upp typ. Nej, eller jag menar, hur är det på mig till exempel? Okej. Vänta, nose. Visst, man kan ha bruten näsa. Randomized feature. Vänta, alltså jag vill typ köra standard på de flesta grejerna. Randomize. Eller vänta, vi testar att köra standard på allt. I de ögonen då. Okej, vi kör bara standard på allt tycker jag. Alltså, det är inte så mycket. Det är inte så nice det här att ändra.
Kanske lite så. Lips, inte så stora lips vill vi inte ha. Ja, inte så jättemycket kanske. Kanske lite så. Chin profile. Så ut jättemycket. Nej, men typ så. Okej. Okay. Det är jättesvårt att göra så att det inte blir fucked up. Så jag vill typ inte fucka upp det här. Så jag kör så här. Så nu ska vi ändra det här. Så vi ska inte ha någon skin damage. Vi ska ha typ blå ögon. Det tycker jag är det enda som ser ut som en verklig färg. För de andra är liksom... Jag vet inte. Jag har aldrig sett någon som har såna så gröna ögon. Eller liksom alltså en sån färg typ. Jag vet inte. Det är lite konstigt. Men oj, se, man kan ändra color här. Jag tänkte inte försöka göra den som mig. Men jag kanske, det kanske blir så ändå. Jag vet inte. Men jag tänkte ändå ha samma hårfärg. Eller jag har typ... Jag vet inte hur jag har... Så har typ jag. Eller jag kan ju se. Alltså jag vet inte om jag har så här. Eller om jag inte har det. Ah, ja. Så kör vi typ... Någon nice cut. Det här typ gillar jag. Det är så här crazy guy. Vi kör så här just nu. Man kan ändra allt det sen. Så att det är liksom inte så big deal. Inget sånt där. Nej tack. Eye makeup aldrig. Lipstick. Okej. Apparel. Okej, nu ska jag ändra lite kläder. Inte. Eller flesh. Nej. Det jag gillar är så här casual. Det här typ är nice. Det är så här. Default, men jag tycker ändå det ser rätt nice ut. Så jag tror jag ska ta det. Bara ha så här och sen kan jag, alltså det är att jag, den här serien kommer jag hålla på ett tag tror jag. Så att jag tänker liksom så. Och när jag fixar det här så ska jag dra in allting till det lägsta som går att ha. Och jag vet, det ser ut som jag inte har dratt ner shooting tillräckligt, men det har jag. Jag vet inte varför man inte kan dra ner så. Men det som man behöver är typ driving, vet inte, jag känner typ ingen skillnad. Your skill, behind the wheel or handlebars. Pop wheel, lease more easily. More control, while airborne increase. Okej, driving behöver jag ingenting. För att det är bara om man vill stegra. Och om man vill liksom kontrollera bilen i luften bättre. Men det behöver jag inte, så det är skit. Vi kör full shooting då. Lung capacity behöver nog inte. Stealth behöver vi inte. Strength kan ju vara bra om man kör så här fight deathmatch. Stamina är helt bra. Men jag skulle nog lägga in på driving typ lite allting där för att liksom det andra är, ja, vi kör så här. Så turn head om man kan förändra huvudet lite. Okej, så vi kör så här nu. Just nu kanske, eller vänta, vi gör så här bara för att se om det går och finns något bättre som vi kan ta. Typ den här var typ nice. Nu ser jag så här crazy ut typ. Crazy. Nej, men nu är det inte nice. Okej, vi tar på den till first person only. Nej, okej, det är weird. Tänker jag köra på den här när jag inte gör den här serien. Så vi tar på den till vänta, fasten. Jag har inte ens ändrat. Smurf. Ack. Smurf. Jag drar lite smurf för att det är mitt smurf på GTA. Så. Nu kör vi här. Och det som är roligt med den där bilden är att ibland kan man fucka upp så att om man har så här glasögon så blir det så här helt vita glasögon. Och den här bilden tror jag används någonstans. Så att man får se till att få den bilden bra. Skip online tutorial. Yes, jag vill skippa den för att jag vill inte gå igenom det. Jag kommer ihåg tutorialen, man trodde att man var klar, men nej, man måste göra mer saker.
Son har helt enkelt gjort klart gubben. Och bara för det här i början så ska jag köra third och kolla på gubben. Och det, jag tycker den ser normal ut i alla fall. Så ja, han ser inte direkt bra ut, men han ser normal ut i alla fall. Så det är en, ett plus helt enkelt. Så nu är det som om att jag kör tutorialen. Så jag har så går jag ut direkt. Vänta. Okej. Vänta, weapon wheel. Jag har glömt. Alltså jag vet inte varför. Nu känner jag mig verkligen som en noob, för jag är jättelåg level och jag vet inte ens om jag öppnar weapon wheel. Men nu vet jag det så. Ja, okej, jag har bara det här vapnet. Inte så jättebra. Men ska se om det finns en bounty som jag kan ta, så får jag ju lite snabba cash i början. Nej. Så vi jag ska se, börjar man. Vänta nu. Just det. Okej, jag har pengarna i banken där från mitt andra ack. Men jag tror jag ska göra så att jag inte får lägga in pengarna från detta accountet till till banken. Så jag får liksom försöka att inte dö. Så liksom jag inte dör. Nej, men nu vet jag inte vad jag pratar om. Men jag får helt enkelt försöka att inte dö, så att jag inte förlorar mina pengar helt enkelt. Så nu är jag helt enkelt här och jag fixar en bil, men det gick inte att köpa tracker på den, så jag är tvungen att typ starta om GTA. Så länge kör vi missions. Jag gör ett quick contact mission. Så ska vi se vad vi kommer in i helt enkelt. Och jag var precis som försökte här inne, och jag sa ju att jag inte skulle klippa någonting, men jag gjorde det nu för att jag höll på skit länge och det, ja, allting bara gick skit. Så ja. Nu ska jag söka in efter ett jobb. Och medan jag söker in efter ett jobb så kan jag ju lika gärna bara sparka på den här bilen och sen springa iväg. Jag vet inte varför jag riktigt gjorde det där. Jag känner inte att det var riktigt nödvändigt, men jag gjorde det nu helt enkelt. Så, nu kommer vi in i en contact mission. Jag vet inte vad det är för mission. En Rockford Roll. Jag tror inte man får så bra betalt för det här jobbet, för att det är Simeon. Och det är, han betalar skit. Men hoppas den här kan starta. Start, man. Thanks. Så. Varför stängs inte? Okej, det laggar man. Okej. Så. Okej, Rockford Roll. Retrieve the cabrio. Jag hoppar in i hans bil. Jag ska försöka inte använda några pengar från banken. Och bara använda pengar från handen. Så ska jag bara ha pengar i handen hela tiden på den här gubben. Vilket jag tycker det är konstigt att bankerna delas. För de gjorde inte det i slutet på PS4 typ. Men de har typ lagt till det igen. Så det är inte så bra. För att jag vill gärna kunna ha bank på det här och bank på mitt vanliga. Men ja. Vi får helt enkelt köra så här. Hoppas han här inte är... Det skulle nog vara snabbare att köra här ändå. Han körde boxen first person. Yeah boys. Vroom. Jag vet inte varför jag, alltså ja. Varför gör jag ett motorljud? Why? Okej. Och förresten, en sak som är jävligt nice, som mest jag kommer tycka är nice, tror jag, är att jag kommer skaffa så här t-shirt grej. Alltså jag kommer skaffa en ny logo som är väldigt lik den jag har nu då. Men den kommer vara bättre gjord, för jag ska betala en kille att göra det. Och så ska jag fixa tröjor med det på, och en keps och typ något sånt där på spreadshot helt enkelt. Och jag ska försöka göra det så billigt som möjligt och sådär, för att jag liksom, om någon vill köpa det så vill jag inte att de ska betala mycket för det. För att, ja, det är liksom kläder som jag tänker, jag har gjort. Nej, men jag har inte gjort dem direkt, men ja. Men så helt enkelt, jag ska försöka göra dem så billigt som möjligt och
Vet du det, så om någon vill köpa det så kan ni helt enkelt göra det. Inte nu, men jag ska försöka fixa det i framtiden. När jag fixar en ny logo. Och såna saker. Jag vet inte varför jag kommer att tänka på det nu. Men ja. Och förresten, min guldtuben-video kommer komma ut. Men den skulle komma ut igår. Men den gjorde inte det eftersom jag redigerade den i förrgår. Men då... all footage här blev helt kolsvart, så jag såg ingenting. Så det var därför det blev så. Jag tycker faktiskt att vi tar en snabbare bil. Han tänkte samma sak. Jag kan dock ta en annan bil. Ja men jag tar Dominator. Kör inte på mig, kör inte på mig. Men jag ska köra. Bara så du vet. Jaha, det var inte han som sprang vägen. Okej, så boom, Dominator. We got the Dominator though. Den låter jävligt gött när man sitter i den. Eller den låter alltid jävligt gött, men nu låter den typ lite annorlunda och det är nice. Jag vet inte vad vi tar för hela omväg nu. Ja nej, vi har inte det. Eller jo, vi kunde ha åkt där på denna vägen ner, men ja. Ta den här vägen. Nu stannar den, jag menar varför. Bye, have a great time. Den här missionen var väldigt här långt, alltså i travel distance. Kanske ska jag ha Dominator som första bil, jag är inte säker. Men just nu så ligger det på, vad heter den, Sabre Turbo. Har jag som första val just nu. För den är nice customization, den är nice liksom typ allt. Så ja. Och problemet med mig är att jag tror alltid att offroad går snabbare. Och det kanske ser kortare ut på mappen. Jävlar vad stark den är! Okej, den orkar inte. Jo, det gör den. Kom igen. Kom igen då. Där hör man så här. Okej. Det här hjälper ingenting. Så vi är så här. Åker ner på vägen igen. Men problemet med mig är att jag tror alltid att det går snabbare om man kör offroad. För att det ser snabbare ut på kartan. Men då fastnar jag alltid i ett träd eller något sånt där. Så det är jävligt jobbigt. Och förresten, jag har sjukt bra nyheter. Det är lite weird. Men jag har väldigt bra nyheter. För att GTA 1-2 Johan kommer tillbaka på fredag. Och då är det i single player med GTA polismod helt enkelt. Så stay tuned för det helt enkelt. Nej men förvänta er en GTA 1-2 Johan på fredag. Med mods då. Hoppas att det går. Annars så, ja. Fuck. Men i alla fall. Så det kommer bli riktigt nice faktiskt. Det är ett sånt mod. Man kan ha så här polisbil, poliskläder. Man har så här, man kan ha polispartner. Man kan ha vad heter det, riktiga crimes. Alltså folk som så här murder. Vad heter det? Mördarefall. Eller vad heter det? Jag ska i alla fall liksom ta fast. Eller ja, döda. Men det är typ ta fast i GTA. Så har jag klarat uppdraget. Så kommer det nya sådana hela tiden typ. Så det är asnice. Och just det, vi ska ta det lugnt här. What the fuck? Varför försöker han ta den där bilen? Han satt i taxin. Retreat. Aha, cabrio. Okej, vi tar den här. Boom. Kom in. Hoppa in. Bra. Jag tycker det är roligt att köra first person. Escape the cops först. Kolla nu. Look at them skills. Jag tycker det blir mer alltså det är så här mer exakt när man kör first person, för då kan man liksom se exakt nere vid marken så här vad man ska så. Ta lite lugnt för din polis här. Hoppas bara inte han stannar nu. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Fuck, jag skulle svänga in där. Och vi är så här.
Det är typ asnice att köra first person. Det är nice, jag vet, men vad heter det, det är extra nice nu för att jag typ kan det typ asbra nu. Kallar han en polis, då lurar vi bort hon. Uff, driften dock. Okej, just det, vi måste ha den här bilen när vi kör. Lose the cops, okej. Det ser ut som att vi jagar den här bilen nu. Hoppade han ut? Ja, men han måste skämta. Han hoppade ner i... Alltså, vad håller han på med? Nej, men vad håller han på med? Helt enkelt. Varför? Alltså, jag börjar bli arg på mig själv när jag säger helt enkelt. Det är många som har klagat på att jag säger helt enkelt. Till allting, typ. Men jag vet inte varför jag gör det, jag bara tycker det är gött att säga det typ. Jag får inte dö med bilen nu, vi har ingen liv kvar. Då måste han klara hela det här. Okej, jag skulle köra in där men... Okej, Ah, jag nuddar han inte ens! Okay. Jag hoppas inte de spanar nu framför mig, okej, det gör de. Om vi duckar i bilen och kör här borta. De typ tappade bort mig. De gjorde det! Han såg mig inte bara för att jag duckade. Åh vad nice! Och så kör vi ut här. Så är det lugnt. Det är lugna puckar. Nej, det är inte alls polisen är här. Okej, vi får nog köra ut här i vattnet. Eller inte vattnet, säger jag. Ut här i... på berget. För polisen brukar inte köra offroad om de inte ser den. Så då kan man bara stå här och kolla på dem. Så, okej. Nu ska jag åka till Simeon. Och jag kan sätta waypoint. Ifall jag får polisen efter mig igen så... Då brukar den gula försvinna, men då har jag waypoint redan, så då är det lugnt. Yes, okej, nu ska vi köra så speedrun. Jag ska köra så fort jag kan. Ah, nej! Åh, vad snyggt det hade varit om jag hade åkt igenom där båda så, men okej. Okay. Jag har polisen efter, men nu kan jag fortfarande se vad jag ska. Så att det är lugnt. Och jag såg inte svängen där. Okej, okay, first person är jävligt svårt. När det gäller sånt där. Men nu ser de inte igen. Men hur jag fick 3 stjärnor för att göra det där. Okej, nu kommer han se mig men det. Ja, oh, fuck, han såg mig. Jag tror jag skulle dodge det. Oh, det där var nära. Oh, om jag hade dodgat han så hade jag åkt iväg där. Men det är typ enklare att svänga, men det är också svårt att kontrollera för att man ser inte liksom precis var bilen åker någonstans. Okej, okay, jag har bara en fråga. Hur mycket tror ni han andra har gjort på det här missionet? Inte ett. Kolla nu. Kolla, det här ska vara så jag kan bara... Eller nej, det kan jag inte, för de kommer komma hit och så kommer de svänga in hit. Så vi får köra runt lite bara. Nej, en helikopter där borta. Fuck. Så. Nu flyr jag helt enkelt polisen. Så nu kan jag. Vad gör jag? Visst, man kan göra så här.
Det här är ju nice. Det är så här. Kolla baksen när man backar. Det där var nice. Jäklar, mycket poliser. Nej, så kör han in i mig. Nu förlorar jag. Nu måste jag ringa Lester. Jag tror inte jag kan göra det i missions. Det där var det. Alltså jag fattar inte. Jag kan inte ens ringa Lester nu. Fuck. Så, nu förlorar vi äntligen poliserna till slut. Efter en lång fucking resa så har vi förlorat poliserna. Så nu har vi helt enkelt klarat missionet. Jag tror jag kommer få skit med pengar, men det är alltid någonting. Så, ja. $15,000 för det där. Jag tror det är, man får dubbelt så mycket när man kör första gången, tror jag. Så det är därför jag fick 15,000. Men det var ändå jävligt bra för att göra det där. Det kunde ju ha gått mycket snabbare. Så att det var ju typ nice. Men nu tänkte jag faktiskt avsluta den här episoden faktiskt. Så ni får helt enkelt ha det jävligt gött. Och så ses vi i nästa video. Johan 1-2 Johan på fredag. Och den här serien kommer nog antagligen fortsätta om ni vill se det här. Så ni får det jävligt, jävligt gött. Och hejdå.